Hej, här är en video på I'm Yours med Jason Mraz. Och vi ska kapa på band 4. Och några av er spelade det här, de här siffrorna i början. Och det kan man göra på olika sätt. Man kan göra som jag gjorde nu, att man trycker på de treorna som man ska göra och spela rätt i höger handen här på rätt strängar och slår an treorna och sen glider man till femman och sen går man tillbaka till trean. Gliden där. Tycker man att glidningen är för jobbig just nu så kan man också göra 3-5-3, att man spelar alla tonerna. Ba ba ba. Eller. Och sen blir det. Och sen kan man hålla kvar andra fingret och bara gå upp med första fingret hit till band 2, tredje sträng. Och då spelar man på andra och tredje strängen och glider och 0, 2 och 3 till 4 och 5. Eller. Och sen gör man 0 på andra och tredje, 0, 0, 1 på andra strängen. Och sen igen. Eller så tar ni bara en sträng och glider. Så. Precis. Och det var det med det. Lycka till!